kraft till klockor. Det finns bara 2 eller 3 planskjutsningar på Sveriges järnvägsnät som har de klockorna. Alla andra är moderniserade. Som att det är helt annat land. De klockorna är från 60-talet. Hela bron är från 60-talet. Det är bara de här dioderna som är moderniserade. Annars är allting i original. Burkar. Så att man skramlar någon burk. Det verkar som att de har lagat den klockan, för den funkade inte för 2 år sedan. Men det funkar 2 av dem i alla fall. Den var rolig.